Murrar åt din mamma, Shaggy. Murrar den åt dig? Är det din snigel? Is. Ja, kan jag ta den? Jag får den. Får jag den? Så. Jag ska inte äta sniglarna. Du morrar åt din mamma, va? Det var det värsta. Vill ni sök mera? Vill ni mera sök? Här. Här, sök. Och nu springer jag då. Piskorvar.